Hon upprepade ju gamla ståndpunkter att hon vore beredd att ingå i en alliansregering som bildas utan att de har fått någon försäkran från Sverigedemokraterna om vad de ska ske. Hennes hållning är ju att man ska bilda en sån regering och sen får man se hur det går helt enkelt. Om det är så att utan att förhandla överhuvudtaget med SD, om sen SD så småningom börjar ställa krav, då får man ta konsekvenserna av det. Då, dessutom sa hon ju också att hon vore beredd att ingå i en regering med enbart bestående av Moderaterna och Kristdemokraterna. Det som möjligen var allra viktigast var att hon väldigt klart tog avstånd från ett av Annie Lööfs och Jan Björklunds alternativ, en samlingsregering bestående av allianspartierna och Socialdemokraterna. Hon ansåg väldigt tydligt att detta är en regering som är avsedd för en nationell kris eller krigsläge till och med, och där är inte Sverige idag. Hon verkade ju ganska så besviken över sina allianskollegors beslut angående de här två regeringsalternativen som Ulf Kristersson la fram. Vad betyder det för alliansen? Ja, turerna idag och igår är ju naturligtvis förödande för alliansen. När jag gick hit så trodde jag att det kanske rent av blir alliansens begravning. Så långt har det inte gått. Man kan säga att både Björklund och Annie Lööf har uttryckt sig mer allianspositivt än vad man kunde ha trott i förväg. För vad som har skett idag är att Annie Lööf har visserligen sagt att hon kan tänka sig att sitta i en S-ledd regering, men bara, visar sig så småningom efter lite tragglande, bara under förutsättning att alliansen ingår i en sån regering också. Det är ju ett orealistiskt alternativ att det skulle vi skulle få en fempartiregering. Men dessutom så tillade hon då att om Stefan Löfven föreslår att han ska bilda en rödgrön regering, och först allt kan vi ta tillsammans med Liberalerna och Centern, så kommer hon att säga nej till det. Om han bildar en ren rödgrön regering då och hoppas att Centern ska släppa igenom sig genom att lägga ner rösterna, så deklarerar hon också att det kommer inte att ske. Hon kommer att rösta mot en sån regering. Så att i de avseenden så är ju då de uttalade alliansvänligare än vad man möjligen kunde ha trott. Men finns det då något realistiskt alternativ som någon har lagt fram i nuläget? Det är ett politiskt dödläge, totalt politiskt dödläge för närvarande. Mittenpartierna, Liberalerna och Centern vill ju att Kristersson ska få förlängd sonderingstid för att just överväga de alternativ de förespråkar. Samarbete med Socialdemokraterna eller med Miljöpartiet eller en S plus M-regering. Det alternativet är ju kört i botten, anser jag, så att jag tycker att talmannen, den enda rimliga slutsats han kan komma till på tisdag när han träffar Kristersson, det är ju faktiskt att konstatera att det går inte att gå fram med det alternativet eftersom alliansregeringen inte kan bildas och att det här lilla alternativet kommer att fällas av liberaler och centerpartister och de rödgröna. Och då är det rimligt att talmannen konstaterar att nej, i det här läget så kan inte Ulf Kristersson bilda någon regering, och därför så bör uppdraget gå till Stefan Löfven. Och problemet för honom är det att han befinner sig i samma läge, så det troligaste, om folk håller fast vid vad de säger nu, det är att han kommer också att misslyckas. Och sen så får talmannen återkomma förmodligen en tredje gång till Ulf Kristersson igen, och då är möjligen tajmingen och desperationen och förutsättningarna för hans nuvarande alternativ M plus KD är lite bättre, men den dagen får vi se.